garanterat aldrig har sett förut. Det här är nämligen Europapremiär för Hornady ECX. Jag lyckades lägga vantarna på de 3 första askarna som har kommit till Europa. En hel kopparkula. ECX står för Extreme Copper Alloy Expansion. Med andra ord, den är en hålspets och den här trubbiga plastspetsen ska då se till att det blir en extremt snabb expansion av kulan. Så fort den nuddar viltet så fläcker upp och blir så någonting i den stilen. Uppenbarligen så fungerar det ju bra med tanke på hur grisen mår just nu. Ser ni oss nu eller? Det är ganska mörkt än så länge. Oj, nu är jag svettig. Varmt välkomna till Jakt i Jakt. Idag blir det drevjakt deluxe med Jompen och Danne. Vi är på Johannes hus. Om 3 minuter börjar samlingen. Uppropet och hit och dit. Man har fått dra en liten lapp när man kom. Såt 1 och såt 2. Och jag och Danne råkade dra passgranne. Don Berit, hej. Passgranne? Hej, kul. Snackade du mycket på dig i morse, i natt? Du snackade ja. Jag har varit vaken sedan 4. Manifesterat olika sorters sekvenser med olika sorters vildsvin. Ja, du har legat och tänkt ut hur det ska gå till i huvudet liksom. Så det här kommer vara den jakten där din passgranne har skjutit allt. Du vet den jakten. Jag hade just tänkt så här, fan jag kanske ska vara lite schysst och släppa lite åt ditt håll. Men nej. Jag kan inte släppa någonting nu. Nej men det kommer inte ens komma till dig. Du kommer höra skall, så kommer du höra så här, da. Sen dör skallen. Så kommer du höra skall, så kommer du höra. 3 skott i. Ja, men jag ska skjuta en triplé. Du kör triple tap. En triplé på kulting. Okej. En 60 kilos gylta och sen en 200 kilos gall. Ja, men det låter bra. Det är fan bra schema tycker jag. Själv har jag inte riktigt tänkt så långt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men kul ska det bli. Det här är ju faktiskt det är ju andra året i rad vi är här. Och det är ingen dålig, vad heter det? När man gör saker flera gånger. Tradition heter det. Ja. Men det är också by far den mest uppstyrda jakten som jag har varit på. Ja men det är fan, det är riktigt, det är en väldigt, väldigt trevlig organisation. Och vad man också gillar, det är inte bara sjukt uppstyrt. Det är också väldigt trevliga, de som har det är så här trevliga och sköna. Ofta brukar inte de gå hand i hand. Ofta är det ju väldigt uppstyrt, men då är det ju militäriskt och man bara så här rädd för alla. Nu är de skitmysiga och härliga och trevliga människor. Däremot så har jag glömt min vårnväska, så att jag går med bössan på axeln som en militär. Och det är samling. Lite halvtrångt ton här. Men det gör ju ingenting. Jag och kommer kanske vara lite trängas. Danne. Ja, då är jag tillbaka. Favoriten Beiner. Jag och Jompen blev passgrannar på en liksom helt random utlottning. Så Jompen står 150 meter hitåt i förbjuden skjutriktning. Och vi står på varsin sida av den här kraftledningsgatan. Vilket betyder att det där måste vara Danne. Där. Så, vi är väldigt nära. Och han kör ju med mynningsbromst, den lilla spjuvern. Så jag lär ju höra när han sätter igång. Det känns så fruktansvärt bra det här passet. Kolla hur det ser ut. Det kommer komma både räv och gris och
precis allt kommer komma idag. Så jag är taggad. Men det är långa såter så det är tur. Vi har värmekläder och vi har gått oss varma ut på pass. Men nu ska jag fokusera. För man får skjuta från och med nu tills att passutställaren hämtar en. Det här är inte som vanligt. Jag har ingen radio till exempel. Utan ja, det är bevegungsjakt helt enkelt. Ja, det är lustigt. Igår kväll vi körde hit. Då var det 9 grader kallt. Nu är det +2. Det kom in någon storm här över natten och det har snöat lite, vilket är suveränt. För hundförarna, de kommer ju verkligen att se tydligt var viltet är. Var man gått in och lagt sig och så vidare. Det är ett hyfsat högt torn så att det är liksom här är det ganska lätt att få kulfång åt alla möjliga håll och kanter. Vi jagar vildsvin. Jag tror inte det kommer ligga mycket annat vilt än just vildsvin på paraden, men vi får se. Det blåser ganska mycket så det är svårt att höra hundskallen så länge de inte skäller i medvind. Jag har lite hundar här borta. Men känslan är påtaglig. Det är ett bra pass. Okej, första hoppset. En stor svart gris var det. Jag kan omöjligt avgöra kön på det här avståndet. Men det är inte lovligt att skjuta hongrisar över 70 kilo. Så då är det nog med bäst att bara lyfta på hatten och låta springa vidare om man inte är helt säker på allt. Men den såg helt själv ut. Den kan ju det kan ju vara någon för det. Den kan ju hänga av kultingar av möjligt eller inte ens ha några kultingar för den delen heller. Men nu är det ett jävla liv här nere. Passgrannen drog ett skott. Jag var inte alls beredd, för jag har inte hört några hundar. Blev livrädd när skottet gick. Sen såg jag ett koppel på 10-15. Nej, det är för långt. Och inte lovligt. Nu är det mycket. Ja, det här jävla filmen. Herregud alltså. Det är alltså så mycket bly i luften just nu. Och det är djur i alla riktningar. Det är någon som sitter på ett pass typ 2-3 ton bort som skjuter 6 skott och jakten började för typ 2 minuter. Kommer Danne, tror jag. $25 000. Den hade ju fått hälsa den. Men det kostar 25 000 att skjuta den. Och det känner jag att det lägger vi hellre på ett annat avsnitt till er. Än på den. Men jag har sagt där till Video-Viktor hela tiden att vi måste ha 360 uppsikt. Och så sitter han och tittar ditåt rakt fram. Så kom där. Idag är min kameraman på min shitlist. Men så är det. Nya tag. Fan, de står i silhuett. Det är helt jävla otroligt. Gå inte i skjutriktningen. Varje skit.
Så att jag får inte skjuta här. Jag kunde inte riktigt skjuta där. Och där uppe saknar jag kulfångare. Det är mycket sten. Det är också Videoviktors fel. Men kul för er att se. Och kul för mig att uppleva. Kommer hitåt. Det är någonting. Ditåt. En gris. Jompen har satt på en dämp på sin bössa. Så jag känner inte längre igen hans skott. Men det gick ett dämpat skott precis. Väldigt nära. Det måste ha varit Jompen. Så gratulerar Jompen. Gratulerar Jompen. En riktig smygare. Stänkvilt. Textbook. Stänkdjur. Kommer en gris smygande. Jag tror den måste ha legat och tryckt där inne ett tag. För att helt plötsligt så bara dök den upp. Tills den mötte Hornady ECX i ungefär 750 meter per sekund. Så det är stopp. Nu sköt Danne någonting. Vad roligt. Wow. Shit alltså. Don Berit. Ah. Vi har fått massa djur på oss. Vi kom till koppel med grisar. Jag fick uppleva situationen att de springer förbi den här förbjudna skjutriktningen, vilket stressade mig. Sen kom det en gris till och ja, då hade jag tränat in hela sekvensen och lyckades komma till avslut i säkra skjutriktningar och säkra skott. Som ni kanske har sett nu så skjuter jag alltid 2 skott. Och jag pratar med olika skyttar om det. Mitt andra skott är alltid bra. Så ofta som det går, alltså alltid bra. Och jag tror att det är för att då skjuter jag på instinkt innan jag är spänd och nervös. Och det kommer djur och jag är så här, skjuter och sen repetition och sen instinkt, knall och fall. Ja, det är min svaghet och min styrka då antagligen. Men det går 2 smällar per djur helt enkelt. Fan ska jag hålla på och fippla med shotgun för? Jag tror jag träffar. Jag har gått 2 skott till på Jompen. Det är kul för Jompen. Ja, jag har fipplat lite med grejerna här. Det var ju dumt av mig. Men vilket gjorde att jag kom liksom till skott ganska sent. Men jag tyckte att det var en ganska bra träff i djuret. Och det lät som den las och sprattla här inne. Mellan mig och Danne, precis. Okej, nu har det varit lite action här faktiskt. Det var ju dött. Ingenting. Helt plötsligt, som vanligt, så bara kommer det. Och det kom ett stort koppel med grisar. Och jag lyckades få iväg ett skott och den ligger. Så 3 påskjutna grisar har jag. Varav 2 har jag sett tydligt teckna och den 3:e har jag hört. Så jag tror faktiskt att alla 3 ligger där de ska. Jag tänker.
Alltså. Det var ett handjur. Den var skjutbar. Jag stod precis och la ifrån mig bössan för den fryser så fucking mycket om händerna. Det här är Viktors fel, absolut. Men det här misstaget tror jag alla jägare gör. Hundarna börjar avlägsna sig, man börjar slappna av. Och då missar man djur. Så nu kommer jag inte värma fingrarna, nu får man fan trilla av. Bedömde det där som ett hondjur. Men jag har inget riktigt belägg för det. Jag såg ingen tydlig pensel. Tyckte den kändes galtig med liksom bogen, men det misstaget vill jag inte göra. Den förra var solklar galt. Alright, då bryter vi och vi ska börja gå runt och titta lite på viltet som ligger. Spännande. Det ska kul att se hur den här kulan levererar också. Koppargrejer, va? Där kommer utställaren och såt 1 är bruten. Det var en fantastisk jävla såt. Jag har lärt mig mycket av mitt agerande idag. Både könsbedömning och säkra skjutriktningar och så vidare. Och det är fan det viktigaste i alla fall för mig, att jag hela tiden tar lärdom av varje situation jag är i. Nu är det i alla fall smarrig lunch. Här kommer Henrik, va? Kalle Henriksson. Utställaren. Ja, kulan hade ju helt klart önskvärd effekt, får man ju säga. Här är ingångshålet och här är ut. Och ja. Nej, men det här var väl en perfekt liten gris. Det är en liten gylta. Det är väldigt blodigt här, så kulan borde ju sitta. Den sitter lågt i bogen. Inte ett optimalt skott för en köttgris. Oj, jävlar vad rädd jag blev. Hej voven. Hördu, jag tror att du ska springa dit bort. Nu får vi inte klampa omkring här med, för nu ska eftersökspatrullerna komma hit och försöka reda ut lite av de här grejerna. Den där stora är jag rätt säker på att den ligger där inne, för jag såg den klota när jag träffade den. Men det är inga större blodpölar, så vi får se lite grann. Lunch och sammanställning. Nu lunch! Ja, nu har jag ju gubbkikare på mig så jag ska se vad jag läser. Ny ammo från Hornady, ECX heter den, alltså Extreme Copper Alloy Expansion. Och då kan man titta här, vad är det som säger att den här ska expandera sig fort? Jag tänker, det är då. Jo, nu ska vi få se. Say hello to my little friend. Så nu har vi varit fram och tejpat i tunneln en sån här. Och då måste man ju, beroende på vilket sikte man har, så måste man printa rätt tavla. Acro C2 har vi här. P2 är för militärerna, men C2 är vi. Så, nu kör vi. Jaha, det var inget större fel på det där. Testa en till. Ja, att jag skulle möjligtvis kunna vrida siktet så att det kommer ett snäpp till vänster. Jag kanske bara ska låta bli pilla, för att det ser ju helt korrekt ut. Alltså, det här är ju långt över vingelmånen på 100 meter.
Okej, nu ska vi testa piggybacken då. Se om det är it's all that helt enkelt. Det är lite läskigt för att man lägger den så här. Så man tappar ju helt kindstödet med den här. Däremot så kan man ju få de där om det någonting skulle kuta förbi nära tornet eller sådär. Vi testar. Alltså, best of both worlds, eller hur? Alltså, kommer det något vilt på långt håll och sådär på andra sidan hygget 200 meter, ja då har man den här rackaren. Skulle någonting dyka upp nära tornet, då är det bara och så här. Kul! Kul! Ja, då så, det var klart här i studion. Tillbaka till Jompen. Lunchen är äten, andra och sista såter för dagen. Gör vi nu. Vi är utställda först av alla på hela marken, så det kommer ta typ 20 minuter innan hundarna kommer ut. Så vi går och ställer oss och hoppas på lite stänkdjur helt enkelt. Just här är det ganska öppet, men överallt runt omkring är det ganska täta granplanteringar. Ja, här kan jag skjuta hela svängradien. Sen här har jag en mycket kortare, typ 30 graders vinkel bara. Jag tror att fokus kommer vara här. Mycket fint, mycket fint. Då har de första skallen igång i skogen. Men jag tycker det är så knepigt med vinden. Det är som att jag inte riktigt uppfattar vart det kommer ifrån. Samma sak här. Det är typ ett 360-pass med 2 stycken döda skjutvinklar. Så det gäller att ha koll överallt. Video-Viktor får sluta dagdrömma om den jävla sandstrand någonstans. Får vara med lite, grabben. Jag är lite småfrusen faktiskt. Ja. Så. Gott. Titta. Varmt. Medium. Köld. Det blir kallare. Nej, det blir inte. Men det blir så bra. Inte svinkallt ute, men lite så här fuktigt och ruggigt. Och då ryggar sig. Jag kör mellan. Mitt emellan. Ja, ni kära tittare. Det är drev överallt förutom här. Det går typ inga skott heller, så jag vet inte fan vad som händer i skogen. Nu gick det ett skott. Vad härligt. Jag står i det nordöstra hörnet av såten. Danne står väl mer mitt i, tror jag. Jag vet inte, här är det lugnt. Men jag tror inte har någon radio, så jag har ingen aning om hur det går för honom. Kom då. Nu är det bara att vara jävligt alert här. Jag hör någonting. Det är någonting som prasslar här inne. Precis utanför förbjudna skjutriktning. Jag har hört den där prassla omkring här i buskarna ett tag. Och det är liksom ibland det är lite svårt att riktningsbestämma sådär, grenknak och sånt. Men det var någonstans där och jag hann ta den precis innan den sprang in i den förbjudna skjutriktningen, så att säga. Och där ligger den. Det var ju bra.
så jag lät den passera. Och tog den så fort jag hade chansen. Och som vanligt, 2 skott. Men om man börjar elda så ska den lägga sig. Och jag får jätteångest när djuren går vidare. Även om jag vet att de är klara på 1 skott så vill jag gärna få slut på lidandet på en gång. Varje gång samma sak. Alltså min puls bara... Gris. Gris. Och en hundförare här inne med. Svårt att säga vad det var för hund, men han höll på att mana på hunden ganska länge och ta sig in och sprätta upp 1 eller flera vildsvin. Men det gick tyvärr tillbaka in i såten igen. Tyvärr säger jag, för att nu är det väldigt nära att de bryter den här jaktdagen. Vi ser, jag glömmer ställt bort bässan. Det fryser. Ja, det är en härlig dag, men det är inte alltid lika kul när det är kallt och man inte ens hör hundar liksom. Det kom just förbi en hundförare här som var på väg tillbaka till sin bil. Och han hade haft mycket vildsvinsobs, sa han, men allting gick ditåt. Utom en. Såt 2 på denna underbara jakt är bruten. Nu ska vi gå ner och titta till grisen jag sköt på. Och sen ska vi gå på parad. Den här är nog på gränsen upp till 60-70 kilo skulle jag tro. Ja. 2 timmar, 1 gris, 2 skott ligger. Det här hörni är fan i mig ändå helt fantastiskt att få uppleva de här jakterna och de här dagarna i skogen. Jag är så otroligt tacksam att ni som tittar gör det möjligt. För utan er så hade vi inte haft den här kanalen. Ja. Där sitter kulan. Det var inget fel på det skottet. Och uppenbarligen så trillade hon omkull och dog på plats helt enkelt. Så det var ju bra. Då så. Nu ska vi till lite viltparad och lite fika och mysa där ute på gårdsplanen. Och sen tar vi hem. Nu fryser jag. Tack för idag.